God afton och hjärtligt välkomna. Jag verkligen koncentrerar mig nu på att inte säga jag är live. När jag är live, är det här bättre? Så känns bra. Men jag är i alla fall live. Jag dricker, kardemumma-te. Ah, och har dragit ut en visdomstans för 2 dagar sedan och ser ganska osvullen ut, eller hur? Ingen tror mig när jag säger det. Jag går på smärtlindrande, säger jag. Folk bara, vi tror inte dig. I alla fall. Jag har varit och sett Teater Tillsammans uppsättning av, nu ska vi se så jag får rätt det här. Hon heter Sibylle Berg. Och jag ska se lite här hur en produktion som går på varmt. Som går på Kilen, fast det heter Frisen nu, tror jag. Men det roliga är att det står Kilen när man kommer dit. Frisen/Kilen står det här. Så att det kanske är så. Jag ska se om någon hoppar på här. Mitt te är varmt. I alla fall. Och det var en väldigt intressant föreställning. Hej Teater Tillsammans. Tack för föreställningen. Det är roligt. Nu är Teater Tillsammans som jag har varit och sett precis tittar på det här. Så cirkeln är rundad. Och så vinkar jag. Jo, kommer precis hem. Har cyklat hem. Har gjort lite te. Och har sett föreställningen. Och det som är spännande med den här gruppen Teater Tillsammans, som jag inte riktigt vet. Vänta, nu ska vi se här. Nu ska jag se om oss. Vilka de är. Teater Tillsammans är en professionell frilansgrupp och ideell scenkonstföreställning som bildades 2011. Föreningen verkar långsiktigt. Aha, så den har, jag tänkte att den kanske hade ett kärngäng. För jag vet att regissören och scenograf Julia Bale Amarilla är alltid regissören där. Och sen är det en skådespelerska som jag känner igen som alltid är med. Som jag inte vet vad hon heter. Anna Eklund kanske? Jag vet inte. Det finns inga bilder här så jag vet inte riktigt vad det är för någonting. Men de, för att det är tillsammans, den här föreställningen är, som går på Kilen och den går hela veckan ut varje dag till och med fredag och nu, och det är utsålt. Det här, jag gör en väldigt dålig PR-bit här nu, känner jag. Vänta, Kulturhuset. Kulturhuset Stadsteatern. Och så går vi in på visa fler. Hatar Kulturhusets hemsida. Nu ska vi se här. Just det. De spelar torsdag, fredag, lördag, söndag. Så imorgon, fredag, ja. En på lördag, en på söndag. På torsdag och fredag så är det 19.00 och på lördag så är det 18.00 och då är det utsålt. På söndag är det 16.00 och det är utsålt. På lördag är det också författarsamtal och då kommer författaren som då heter, jag har Sveriges kortaste minne, Sibylle Berg och var där. Och därför är det väl antagligen som det är utsålt. Hej! Så jag tycker verkligen att ni ska gå och se den här föreställningen. Det är väldigt intressant. Jag tycker att Teater Tillsammans håller en väldigt, det är liksom en teaterförening. Så det är ingen fri grupp där de kan leva, antar jag, på sitt skådespeleri, utan det är liksom en förening av, verkar vara, nu vet jag inte riktigt här, ifall det är några, Katta har gjort mask, Katarina Lundin, och hon har också gjort, hon gör väldigt mycket mask. I saker som jag ser, tycker jag det verkar som. Jag vet inte riktigt om det är så att det är samma kostym, design som är med och gör föreställningarna. Eller om det är liksom nytt folk hela tiden. Men det är en väldig omsättning på skådespelare i alla fall. Jag ska inte börja där. Jag ska börja med föreställningen. Mitt intryck av Teater Tillsammans är att det alltid är en hög nivå. En professionalism i det runt omkring, hur man blir välkommen i mottagen, det tryckta,
saker man får eller sådär. Det är hög scenografin är hög kvalitet, kostymerna är hög kvalitet, scenlösningar som de har hög kvalitet. Exempelvis den här föreställningen har alla män har samma slags kostymer. Det här utspelar sig på jobb, på ett kontor, en firma. Kvinnorna har samma kläder, männen har samma kläder. Skiljer sig lite då, men det är också genomfört. Det är inte liksom, det kan vara svårt i grupper eller föreningar att liksom, ja, det skulle vara lätt att göra så att vissa har vissa kläder och man har någonting liknande. Här är exakt väldigt genomtänkt, snyggt. Scen, saker de har, en scen till exempel, så har de några slags glasögon, de spelar dataspel, glasögon som lyser och remote controls, alla har liksom samma, det är snyggt, det är enkelt. Ni som precis har kommit hit, så jag håller på och pratar om föreställningen som jag har kommit hem från, som går på Kilen, och den går nu torsdag, fredag, lördag, söndag, utsålt lördag, söndag. Den heter Jobbet framför allt av Sibylle Berg och i regi av Julia Bale Amarilla. Och jag pratade lite om gruppen och att jag tycker att gruppen är väldigt, eller gruppen, föreningen, teater tillsammans, håller hög kvalitet på allt sånt där, väldigt proffsigt. Man blir imponerad av scenografin, att det är snyggt utfört, det skulle lätt kunna bli schaffsigt eller hafsigt, eller vi har inte så stor budget så vi kan inte få, utan man är så, okej, det här är utvalt, jäklar, de har fått tag i det här, det är snyggt, det är bra. Det gäller både kostym och scenografi och ljus, tycker jag. Visuella, fantastiskt. Den här föreställningen handlar om en firmafest. Och jag kan tycka att informationen jag fick var lite missvisande, för jag kan tänka mig att man ska sälja in den på något sätt. Hello, Linnea! Man ska sälja in den på något sätt, och då fick jag det låta som att kära medarbetare, firman har hyrt den här strålande farkosten för att göra den här personalfesten till en oförglömlig upplevelse, för att befästa ert förbund med företaget. Dessutom kanske göra klart för er vilken skör lycka det är att ha en del som gemensamt. Vinnaren av lekrundan kommer att få behålla sina jobb. Och då trodde jag när jag hade läst det här, jaha, det går ut på det här liksom. Och jag kan tänka mig, det här är en väldigt bra PR-bit, lockar folk. Men det är inte det går ut på. Så att jag sitter och tittar, när man liksom vägrar egentligen det som händer på scenen och det jag tror ska hända, liksom att det blir en konflikt där. För det händer andra saker än vad det där lovar ut lite. Så att det är en, pjäsen är väldigt distanserad i förhållande till arbete. Det här är inte en realistisk arbetsplats. Och inte realistiska saker händer inte på den här festen som skulle kunna hända här idag. Eller det är inte liksom logiskt eller ja, naturalistiskt. Det är med väldigt distans på något sätt. Och jag kan tycka att det spelas också, vad ska vi säga, det är, mitt problem som kan vara med teater tillsammans är att det kan vara väldigt obalans i skådespelare. Att vissa är väldigt duktiga, väldigt exakta, väldigt tydliga, och alla andra kanske inte har riktigt samma erfarenhet eller utvecklat sina instrument på samma sätt. Så att det kan vara, i det här fallet till exempel, så spelar man lite olika teater. Vissa spelar distanserat, vissa spelar naturalistiskt, vissa balanserar i någonting, vissa är liksom, vissa spelar fars. Det är väldigt svårt. Det är väldigt svårt att intressera sig för det som händer. Dels historien berättat. Jag satt och funderade på det, jag tänkte så här, undrar hur det skulle varit om i den här konstiga världen om alla agerade naturalistiskt.
att det verkligen var realism som de agerade, inte var parodier eller liksom att folk inte distanserade sig från sin karaktär. Ibland kunde man känna liksom att det fanns ett skådespelare hade liksom ett visst förakt för den här typen av män, liksom gjorde istället för försvara så förlöjligade man den. Och det kanske hade blivit tydligare, för jag satt någonstans i, det är svårt att tycka om någon. Och det är svårt att tycka om berättelsen, för det finns, jag hittar inget, och det betyder inte att det är dåligt, men det är också gjort som att det ska vara distanserat, det ska vara där borta, vi ska liksom, det här är en firma som jag inte jobbar på, alltså ingen jobbar på den här typen av firma, och det har inte de här festerna, och man har inte, det blir på något sätt, det skulle kunna vara att folk blir så här fulla, men då på något sätt måste man agera som att det är realistiskt, att det inte är det här händer hela tiden, utan det är verkligen oj, för att man målar upp en slags parodi på en arbetsplats och på en chef där det nästan är en slags religion, och det är väldigt intressant, men det blir också distanserat när de, om man hade gått åt andra hållet och verkligen realistiskt försökt liksom, okej, det här ska hända, men vad behövs för att vi skulle hamna i den här situationen utan att vi för en gång skulle bli tecknade gubbar eller så här. Och det betyder inte att det är dåligt, för det är ett grepp, det är ett val som man har gjort. Det är inget, det råkade bli så, utan det är ett val man har gjort. Och jag kanske skulle tycka att det var intressant. Jag skulle tycka det var intressant att se i det här. Det är som att man skulle spela Molière. Vad händer om man spelar Molière realistiskt? Kontra att man spelar Molière. Eller liksom bara, okej, okay, ja, ni fattar. Jag är Meryl Streep. Stellan Skarsgård. Någonting sånt där. I alla fall, jag tycker absolut att man ska gå och se den. Jag hade, det är någonting med textarbetet som gör att jag inte riktigt lyssnar på det som berättas. Och jag vet inte vad det beror på. Uttrycket är på något sätt viktigare än det som sägs, känns det som. Så att ibland kan det vara så att jag sitter liksom och tittar på klimager eller vad de liksom, känslan som spelas, och så oj, gud, vänta, vad har han sagt? Har han sagt något viktigt? Vad är det som sägs? Vad ska det här landa i? Eller någonting sånt där. Kan jag tycka. Och det var väldigt intressant att jag liksom, vänta, hur kommer det sig att jag liksom, för jag tycker det är intressant, men varför lyssnar jag inte på vad de säger? Det är någon slags, och det kanske har i förhållande till text, skådespelarens förhållande till sin text, att den inte kom, jag vet inte, eller att den inte ska förmedlas eller del, jag vet inte vad det är för någonting, att det var spännande att jag liksom reagerade så. Vad var det mer? Ja, nu ska vi se också, skådespelarna är, ja, men som jag sa också, att det känns som att de är väldigt på olika nivåer. Vilket gör att det är, hej Rudestruten! Hej allihopa som just har gått med. Jag har varit och sett jobbet framförallt, och jag tycker att folk ska gå och se den. Intressant. Den är väldigt distanserad. Det är inte så att jag går därifrån och är så här, wow, vad är jag tagen? Eller wow, den här sa någonting om mitt liv. Utan det var mer så här, det är ett slags, en konstig värld som målas upp. Och som jag inte riktigt förstår. Som jag inte riktigt kommer in i. Och jag vill inte berätta för mycket, för det finns vändningar som måste upplevas, och jag ska inte tjabba om dem. Men i alla fall, jo, jag håller på att prata också om att skådespelarna är, vissa är väldigt erfarna, och vissa, hur bra är den nya musikalen Tutsi som ska spelas på Oscars, frågar någon.
Jag vet faktiskt inte hur bra den är. Jag har inte. Jag tror säkert att den är jättebra. Jag tror att den är rolig. Jag älskade filmen när den kom. Jag har inte hört någon musik faktiskt. Måste jag kanske göra. Men den är relativt nyskriven och gick på Broadway för några år sedan, vet jag. Precis innan pandemin. Jag vet inte om den lades ner på grund av pandemin, kanske. Vi får se. Så det har jag att säga om Tutsi. Ställ gärna frågor om ni har frågor om föreställningen här eller någon annan föreställning. Medan jag dricker te. Blå, blå. Det här är roligt. Och Ulriksson 76 frågar, vem har skrivit musiken? Ingen jäkla aning. En rolig sak man kan göra förresten med de här sakerna som är när jag gör live. Om ni går ut på era datorer så kan ni se, och då kan ni också skriva mycket tydligt, alltså Instagram, och så kan man se den här livesändningen på datorn. Vem har skrivit musiken till Tutsi? Tutsi Musical. Ska vi se här. David Jaspek som också skrev, vad är det? Rivieran Skullgossar tror jag att vi ska se här. Oh, gud, jag är så dålig. Midian är Career. Han har också skrivit The Full Monty, Dirty Rotten Scoundrels, Women of the Verge of Nervous Breakdown, The Band's Visit och Tutsi. Så han är lite sådär, en sån som kompositör som ligger och bubblar. Inte riktigt liksom, wow, han har skrivit de här hittarna, utan han liksom. Han jobbar hela tiden, men det är liksom den bäst mottagna tror jag har varit The Band's Visit faktiskt. Men för att gå tillbaka till jobbet framför allt. Tycker jag att man ska gå och se den. Absolut. Och det är det som är så roligt också med teater tillsammans. De väljer att sätta upp tyskspråkig teater och översatt då. Vilket är roligt för att det blir väldigt olika föreställningar som sätts upp. Att det liksom är olika slags, som den här. Vissa har varit väldigt känslosamma. Den här kändes väldigt distanserad och kall. Lite som cockfight eller liksom någonting sånt där. Att det bara är folk på ett kontor och man känner inte sympati. Men det känns som att den är skriven utifrån ett förakt för de här människorna. För alla människor i föreställningen. Och också lite regisserad med en slags förakt och agerad med en slags förakt. Det är ingen som du riktigt tycker om eller du vet, blir glad eller ledsen för någon. Sådär, utan det är en väldigt distanserad föreställning. Men intressant att se. Var det något mer du ville säga? Jag tror faktiskt att jag har sagt vad jag har sagt. Jag tycker om den. Jag är väldigt intresserad av vad teater tillsammans ska göra härnäst. Vad jag skulle vilja är att de kanske samlade på sig en kärntrupp, eller samlades, att sättet att spela teater, att det fanns en samling, liksom att det var samma personer, vi spelar samma pjäs på något sätt. För det har jag sett också andra föreställningar. Jag kan känna att oj, vissa väldigt starka och vissa kanske skulle kanske behövas lite ledsagan att okej, projicera in röst eller vad är det egentligen du vill med den här repliken? Kanske skulle vara. Jag skulle vilja se en. För ofta är det alltid några som är väldigt, väldigt bra i produktionerna. Och det skulle vara kul att se dessa som är väldigt, väldigt bra i produktionerna samlades i en produktion. Sådär. Var det elakt? Jag menar inte att vara elak. Det kändes elakt. Jag menar inte att de som inte är vana är dåliga. Det är bara att de har inte samma erfarenhet. Så de har inte. De behöver mer sökas. Nu säger Ulriksson 76, på lördag ska det intas vegolunch på Bahnhof i Sya. Har du planerat din Östgötatripp än? Nej, det har jag inte gjort. Men jag ska planera min
veganska tripp. Absolut. Jag tycker att det här är så roligt. Ett och ett halvt år av pandemi och jag tycker att jag fortfarande liksom inte riktigt har hunnit ifatt mig. Jag måste till Östergötland. Absolut, Ulriksson. Nu tänker jag att jag ska säga tack för mig. Gå och se, nu ska vi se, föreställningar som jag tycker man ska se är Jobbet framför allt. Den är också, den är, ja, den är väldigt intressant också. Man kommer liksom som publik, blir man en som är med på festen. Det är inte så, och Shakespeare i gräsgården skriver vadstena, säger Ulriksson. Absolut, var på mig, Ulriksson. Och säg till. Så att jag inte glömmer det här, för att jag tänker att ja, jag kommer. Och sen bara, vad fan var det jag skulle? Vad var det jag skulle göra? Så att, i alla fall, Jobbet framför allt, då är man, man är liksom en av gästerna på festen. Det är väldigt roligt, man får en liten hatt. Jag lämnade min hatt där, för jag tänkte att det var sådär. Jag tänkte att det var bra att jag lämnade hatten där, så att någon annan kunde ha den, så att man slapp slösa på hattar. Jag kände mig lite, lite Greta. På ett väldigt patetiskt sätt. Jag har gjort mitt. Jag lämnade kvar en hatt för att den skulle återanvändas. Nu har jag sötpotatis i ugnen som jag måste ta hand om. Eller jag ska sätta in sötpotatis i ugnen, för jag ska göra bakad sötpotatis. Tack så hemskt mycket för att ni tittade. Gå och se Jobbet framförallt med Teater tillsammans. Och också Gränser på Playhouse Teater. Och någonting annat. Nu ska vi se, jag måste kolla min lilla blogg här. Vad det är vi ska se. Jo, oh, missa inte nu de sista föreställningarna av Next to Normal i Göteborg. Uppsala. Det är kanske två eller tre kvar. Måste ses. Helt fantastiskt. Vissa är underbara. Och jag tror att det var de föreställningar som jag känner att det här borde ni se. Gränser sa jag om. Sen tycker jag också om egentligen... Blev man trilogin. Första akten, tyckte jag. Förlåt. Hej då allihopa. Kväppapplar. Hej.